Jag började ju som digitaliseringsledare och CDO för Göteborgs stad för ungefär 2 månader sedan. Så att jag har använt den här tiden till att verkligen försöka sätta mig in i vars är vi, vad har vi gjort och hur långt har man kommit. Och jag måste säga att jag är imponerad över det arbete som Göteborgs stad har gjort så här långt. Man jobbar strukturerat och målmedvetet och man har verkligen tagit jättestora kliv i digitaliseringsarbetet. Och man har tagit fram en plan för hur man vill att det här ska hända och man liksom, ja, tittar verkligen framåt och känns som en framåtlutad stad. Och finns det något område där du tycker att Göteborg har lyckats extra väl, så att säga? Ja, men vi jobbar nu med att skapa oss en helhetsbild av staden. Och det tycker jag det är som ett nytt grepp. Vi använder oss av verktyg som gör det möjligt för oss att titta på alla digitaliserings- och innovationsprojekt som man har inom staden. För att vi ska kunna se, ja, men vars är man? Hur kan vi lära oss av varandra? Hur delar vi kunskap mellan varandra? Och där tycker jag man har lyckats väldigt, väldigt bra. Vi är inte i mål ännu. Det här är ju ett arbete som pågår. Men visionen och tanken med det är bra. Och sen är tanken att vi till det ska koppla ytterligare en kunskapsarena där hela stan, alltså medborgare, näringsliv och även andra anställda inom Göteborgs stad ska kunna se vad är det vi gör? Vad håller vi på med i stan? Och kunna på så sätt lära av varandra. Så det är stolt och glad över att vi har kommit så långt i det arbetet. Mm. Och på andra sidan myntet då, finns det något område där du ser att ni kanske inte har kommit lika långt? Ja, självklart. Vi är ju inte en datadriven organisation. Det tycker jag att vi behöver jobba mycket med. Att bli mycket mer datadrivna. Att se vad har vi för resurser i staden. Och att nyttja resurserna. Så många pratar om AI eller data som den nya oljan. Liksom och så där. Men jag vill mera se det som ett protein. Alltså ett protein som ger organisationen kraft. Och som ger oss muskler att jobba vidare. Och där vi kan också bygga vidare med. Det ska inte bara vara det här liksom, ja, men att vi kan tjäna pengar. Eller att det blir liksom ett glid i organisationen. Utan vi vill, ja, men, använda det som en kraft. Så där kan vi absolut jobba vidare och det ger ju grunden för att kunna bli mer AI-driven som organisation. Att kunna använda oss av AI-hjälpmedel, AI-tjänster där vi kan se att vi kan automatisera eller effektivisera vissa delar av våra processer. Och det är en resa som vi behöver göra, som behöver påbörjas och göras. Så samverkan bra, datadrivet inte så bra än nej, så länge? Inte så bra som vi skulle kunna vara. Mm. Säger så. Sen ser det ju väldigt olika ut. Det är svårt att säga att så här är Göteborgs stad. För det skiljer ju väldigt mycket. Det är ju en stor stad och det är många förvaltningar och bolag. Så det skiljer ju naturligtvis väldigt mycket. Vi har en del som är väldigt mogna och väldigt duktiga. Och sen så har vi andra delar som där vi behöver jobba mer. Och kanske jobba mer med utbildning och en annan typ av stöttning. Du har också en bakgrund som professor och forskningsföreträdare. Med fokus på människa, organisation, samhälle. Sådär. Finns det något du tycker som vi borde fokusera mer eller mindre på när vi diskuterar digital utveckling? Jag tycker vi ska fokusera mindre på teknologierna i sig. Alltså att inte vara teknikdrivna. Nu är det ju väldigt, väldigt mycket fokus på generativ AI och vi pratar ju jättemycket om ChatGPT och allting. Jag tycker vi behöver fokusera mer på hur demokratiserar vi teknologierna? Hur är vi säkra på att människorna är en del av processen? Hur stöttar vi organisationer? Hur stöttar vi individer? Hur gör vi det tillgängligt för alla? För att i en digitalisering så skapar vi ju också klyftor mellan människor, mellan de som kan eller inte kan, de som har eller inte har eller, och så. Och där behöver vi jobba mycket, mycket mer. Det behöver bli en mer demokratisk liksom, ja, process och demokratisk organisation runt omkring det hela. Så att mindre fokus på teknologin ska jag säga. Okej. Och inte tro att varje teknologi ska rädda oss. Nej. För det tror vi ju alltid. Okej, nej, så mindre sånt och mer demokratisering av den. Ja, och mera värdeskapande. Vi behöver fundera på vad är värdet med teknologin. Inte vad teknologin är och vad den kan göra, utan vilka värden kan den skapa. Och hur kan vi säkerställa att den skapar de värdena så att vi är ansvarstagande och så att vi är rättvisa och så att vi bygger det på rätt data och så att vi ser att det data vi har är en representation av det som vi vill att det ska representera. För det är ju lätt att vi bygger in bias i systemen och det måste vi liksom komma bort ifrån eller åtminstone vara medvetna om när vi gör det. Så att vi kan hantera liksom outputen. För det är ju alltid en frågeställning. Ja, men vill vi att AI ska representera världen som den faktiskt är och då är den ju biased ibland. Eller vill vi att AI ska på något vis representera världen som vi vill att den ska vara. Och då behöver vi städa i vårat data och ta bort det som är bias i datat. Så att det är ju frågor. Och det kan ju vara olika i olika sammanhang. Ibland vill vi kanske ha en representation för att se vad som är liksom, för att se felet på något sätt. Ja, precis. Mm. Mm.
Ja, nyligen släppte jag också SKR höstens ekonomirapport. Yes. Som inte är supersolig läsning sådär. Ekonomiska läget är ju pressat och sådär. Får man väl säga. Ja. Hur kan digitaliseringen vara till kraft för att liksom, för att möta dessa utmaningar? Ja, men dels så handlar det om naturligtvis att vi kan automatisera vissa delar av processen och att vi kan effektivisera vissa administrativa rutinartade processer till exempel. Vi kanske gör saker som vi inte ens en gång ska göra utan att vi har kanske digitala verktyg som kan hjälpa oss att göra det istället för. Så att det absolut är ett steg som jag tycker vi behöver ta. Och där man tänker sig att digitaliseringen ska vara det verktyget för oss framåt. Och här ska vi inte vara rädd heller för att våga prova, våga experimentera och våga utmana oss själv. Det finns ju liksom en inbyggd rädsla i oss att digitaliseringen kommer att ta våra jobb och det kommer att ställa till det för oss som organisation. Och många gånger så blir det ju inte så. Man tar skolan till exempel, kan vi automatisera bort vissa administrativa uppgifter eller att rätta prov eller vad det då kan vara för någonting. Eller att ibland ge lässtöd till elever. Kan vi ta bort det för att vi ska kunna sitta och verkligen sitta ner med eleverna på ett annat sätt och ge dem ett stöd. Så att det är mera kvalitet istället för att vi ska vara kvantitet. Ja, och att du råder AI-hysteri i branschen och i Sverige är ju ingen underdrift sådär. Nej. Vilka nya digitala lösningar är du mest nyfiken på? Det finns många. Jag är ju nyfiken av naturen. Det jag önskar är att vi skulle få en AI-verktyg som verkligen är en typ en personlig assistent. Att jag på ett enkelt sätt ska kunna säga åt den till exempel, bjud in de här personerna till ett möte, boka rum, förbered en PowerPoint, gör en agenda med ungefär de här punkterna. Så att jag liksom verkligen får det här stödet. Det skulle jag vilja se och att jag har det i mitt gränssnitt så att det är väldigt, väldigt enkelt att göra. Så det är en det är liksom, skönt. Ja, men det är, alltså, vi är inte dit vi vill. Vi vill ju få bort allt det, liksom det tråkiga som vi måste göra. Och det är ju där som jag tänker att AI, vi ska jobba sida vid sida med AI-verktygen, tänker jag mig. Och det ska ju vara där för att förstärka mig. Inte för att förhindra mig som människa, utan förstärka mig och se till att jag kan göra och fokusera på det jag verkligen vill göra. Istället för att bara rusa runt och liksom måste göra allt det här små administrativa. Så det ser jag absolut som en framtid. Men sen är det ju väldigt, alltså det är ju väldigt spännande om man tittar på allt som händer inom high performance computing och allt det här där vi har de här jätteberäkningsmaskinerna. Och det kommer ju att behövas. För när vi börjar ha större och större komplexa algoritmer och mer data som vi ska hantera och ta in i våra modeller. Då kommer vi ju också behöva en helt annan kapacitet. Och då behöver vi ju algoritmer som är energieffektiva. För det här kommer ju ta fruktansvärt mycket energi. Så där behöver vi ju komma på nya sätt att efterlikna kanske människans hjärna eller andra typer av algoritmer som gör att det här blir mer effektivt än vad det är idag. Ja, superintressant ju. Avslutningsvis, hur kommer Göteborgs stad se annorlunda ut med dig som CDO då, om 2 år? Om 2 år då hoppas jag att vi har kommit till en situation där vi vågar, där vi är modiga, vi vågar testa på, vi vågar experimentera, vi vågar utmana oss själv. Vi vet vad det omgivande samhället vill och behöver så att vi kan möta upp vad de har för behov på ett bättre sätt så att staden verkligen kan vara ett stöd för demokratiska och samhälleliga processer på ett bra sätt. Så det hoppas jag. Sen när det gäller digitaliseringen så hoppas jag att vi har kommit långt när det gäller att vara en datadriven organisation. För i datat så finns det så mycket insikter och så många samband som vi behöver bli bättre på att veta för att vi ska kunna ta faktabaserade beslut. Okej. Okay. Så mer datadrivet och mer experimenterande? Ja, det är min vision i alla fall. Okej, okay, lycka till på resan och tack så mycket för att du kom hit. Ja, tack ska du ha.